den gamla EcoDisc-stilen. Då kommer man öppna på ena sidan här. Cirkeln. Nu äntligen. Ja, det var nog efter att de bytte den där dörren där. Här ser äldre ut. Och man här ju alltså. Men det är konstigt att den har så här två. Ändå. Så den har nog funnits här fast den har den utgått. Varför stannar hon på synkan? Men kör ner. På utsidan är den nya stilen.